beroende på typ av ärende så väljer vi olika kontaktvägar. Och vid frågeställningar som man själv bedömer som enklast så förväntar man sig att få svar direkt. Och den nya generationen, de är ännu mindre tålmodiga. Så hur jobbar man egentligen inom kundservice för att möta upp det här? Vi vill ju ge kunderna den bästa servicen, så vi vill inte att kunderna ska vänta i telefonen. Nu har vi ju Birger, vår chattrobot. Alltså jag tycker det är helt fantastiskt att få in Birger. Det har ju som vi pratat, man har pratat om, liksom, det är ett stort projekt bakom. Men nu är Birger hos oss och det är, alltså, jag upplever det som fantastiskt. Jag upplever det, jag har själv använt Birger i... när jag själv skuffat in på hemsidan. Så att, jag tycker det är jättebra. Men vad händer om det är frågor som är för avancerade för den digitala medarbetaren? Tjena, tjena. Om den digitala medarbetaren inte räcker till kan den lätt överlämna ärenden, det vill säga chattar, över till mänskliga kollegor som kan ta emot dessa, lägga till röst, lägga till video, börja dela dokument eller kanske till och med hela sin skärm. När de är klara kan de lämna tillbaka ärendet tillbaka till den digitala medarbetaren som slutför själva ärendet. Det blir jag inte kan hantera tas ju vidare till en agent eller om kunden i sig själv vill komma vidare till en människa. När kunden kommer till en fysisk agent så följer hela chatthistoriken med. Agenten kan läsa igenom snabbt, förberett och sen kan hantera kunden. Det viktigaste är att era kunder upplever att de har så sömlösa upplevelser som möjligt med er och er kundtjänst.